13.16 eller 13.26 i matte 1A. Röd och 13.27. 13.27 ska det vara i matte 1A. Gul. 13.16. Förläng bråken så att nämnaren blir 18. Så har vi A där. Skulle förlänga den. Så det blir 18. Skulle bli 18. Vad ska vi göra? Då multiplicerar vi med 2. Men vi måste göra också till täljaren. Så blir det 8. Ska vi titta på B. 5 sjättedelar. Ska bli 18. Så vi multiplicerar det med 3. Det gör vi också med täljaren. Så är det 15. Ska vi titta med C. 2 tredjedelar. Det ska vara 18. Då multiplicerar vi med 6. Då multiplicerar vi också det med 6. Det är 12 åttondelar.